Hur sov du i natt? Det var varmt, men inte för varmt. Ja, men det var bra. Jag sov alldeles utmärkt faktiskt. Mm. Ja. Inga tankar på dagen? Nej, jag sover rätt gott på nätterna. Sen vaknar jag ganska tidigt och då går hjärnan igång. Mm. Och vilket är det viktigaste beskedet som du gav till talmannen idag? Att jag bekräftade det som han då egentligen visste. Att jag och Moderaterna står redo att bilda en ny borgerlig regering om det finns parlamentariska förutsättningar för det. Hur viktigt känner du att du får frågan först? Som sagt, det där är helt talmannens fråga och helt hans beslut. Så det lägger inte jag mig i. Utan han behöver veta att jag känner mig övertygad om att det finns ett regeringsalternativ som jag är beredd att pröva i Sveriges riksdag. Mm. Och hur ser det ut? Det blir en borgerlig regering med bred samarbetsförmåga. Mm.